Per Bolund avgår som språkrör, rapporterar Dagens Nyheter. Det är precis rätt tid för att låta ett nytt språkrör ta över, säger han till Dagens Nyheter. Jag skulle vilja säga att rätt tid var för flera år sedan, men jag måste ödmjukt tacka Per Bolund för att vi inte längre kommer drabbas av hans politik, om det nu var på eget initiativ som Per Bolund avgår. För det kan lika väl vara så att det är Miljöpartiet själva som vill bli av med Per Bolund. Deras egna valanalys gjorde klart att förtroendet för deras språkrör är ett problem som avskräcker nya väljare. Betyder det att vi inom kort också kommer få se Märta Stenevi avgå? Det återstår att se. Jag har i varje fall en stor förhoppning att den som väl tar över efter honom inte lägger all energi på att straffbeskatta och göra livet surt för alla människor utanför Stockholms innerstad. Men om jag känner Miljöpartiet rätt så blir det väl Greta Thunberg eller kanske han som knockades av TV4:s kameraman. Vad tror du?